Då är vi framme vid sista klassen, klass 4, där en av filmerna ska belönas med priset bästa film. Och det är vår kära Paul ifrån vår underbara Pixel-jury som ska berätta för oss vem som vunnit bästa film i klass 4. Motivationen lyder: i denna snygga partyfilm som kastar ett ovanligt positivt ljus på konsumtionssamhället får vi avnjuta fyra starka skådespelares naturliga och icke-kristade prestationer. Reflexioner kring frihet och kärlek bottnar här i referenser till döden och de livlösa objekten. Filmens välkontrollerade och varierade tempo är också särskilt nämnvärt, då det syftar på en vision av den mänskliga tillvaron som en blandning av uppträdande och privata stunder. Årets pris i klass 4 går till 1-1 av Norris Seger. Så, vad heter du? Ayman. Ayman? Jag har skrivit in det som Mysterious Man. Jag brukar inte berätta vad jag heter förrän efter att jag har legat med någon. Okej. Då tar vi och ringer upp nästa vinnare. Gud vad pirrigt det här är, herregud. Vi får se om Naure svarar i telefon. Signalerna går. Jag är nervös. Hallå? Hallå? Är det Naure? Hallå? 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 Var är familjen Naure? Jag är mitt uppe i en polisutredning. Vad gäller detta? Nej men, va? Det här är bilen från Pixelgalan. Aha! Oh my god! Är det Naure som jag pratar med? Ja, vänta du, ge mig en sekund bara. Åh gud. Ge Naure en sekund. Här har vi ännu en vinnare som kanske inte följer galan live, som jag får överraska med seger. Nej, låt det vara. Jag har ingen aning om vad som pågår, ska jag säga, alla er som följer galan. Vad är det för polisutredning? Vem är det egentligen jag pratar med? Ja, det enda vi vet om säkerheten. Jag är tillbaka. Hej. Ja, det är jag. Hej. Din film 1-1 har vunnit bästa film klass 4 på Pixelgalan. Jaha, oh my god. Shit, vad nice. Så himla fantastiskt, men vad, det känns som att jag ringer dig extremt olägligt. Nej, det är helt lugnt. Alltså jag är helt oskyldig, jag har inget med detta att göra. Det var inte min idé, ingenting. Jag är på polisens sida. Okej. Okay. Kan man säga? Ja. Nej men jag hjälper dem med utredningen, för dem, alltså ja, du vet hur det är. Herregud. Jag vet hur det är. Jag förstår att du har mycket att stå i. Jag ville bara ringa och säga grattis till vinsten i bästa filmklass 4. Du är ju lite i hetluften den här galan. Du är ju också nominerad till Pixel Talent Award. Hur är det med nerverna? Nej men det är bra. Vet du. Jättebra. Det har bara varit en lite konstig dag, du vet. Ibland det händer så mycket hela tiden och man hamnar lite i konstiga situationer, så kan man väl säga. Det är ju lite som med dina filmer också, eller hur? De är ju ganska självbiografiska, för en anledning. Ja, vi kanske kan förvänta oss att även det här blir en film i framtiden, helt enkelt. Det vet man inte. Du, ta hand om dig, ha en underbar kväll och försök att inte vara för nervös nu inför Pixel Talent Award. Du har i alla fall vunnit det här. Fantastiskt, tack så mycket. Ha det så fint! Ha det bra! Hej hej! Oh my god, okej. Okay. Oh my god! Okej, okay, wait! So they want to call us back then? Okej, okay, wait! What happens if she says... Fantastiskt! Ha det så fint! Ha det bra! Hej hej! Något
som inte är lika fantastiskt är ju att den här galan faktiskt börjar närma sig sitt slut. Vi har hunnit med en himla massa priser här idag och vi har bara ett kvar att dela ut. Och jag har väl sparat det mustigaste till sist kan man säga. Det har blivit dags för Pixel Talent Award, det prestigefyllda kortfilmspriset. Där vi träffade de nominerade under festivalen ju. Vi fick se en liten presentation av dem och av en kommande projektidé som tillsammans med ett färdigt verk som visades under festivalen utgjorde grunden för nomineringen till det här priset. De nominerade är Lisa Rydberg och Lars-Henrik Andersson, Naures Sager, Olle Christiansen Meyer, Daniela Runesson och Mikaela Runesson. Då ska vi nu äntligen få träffa Pixel Talent Awards jury och det är ju de som bestämmer vem som vinner det här fantastiska priset på ett produktionsstöd om närmare 300 000 kronor. Herregud, jag får nästan andnöd. Och nu vill vi nu presentera vinnaren av årets Pixel Talent Award. Genom att med olika grepp och uttryck testa har regissören bevisat att hen kan bemästra berättarglädje med flow, timing och form och en egensinnighet som tog juryn med storm. En tematik och vision som är fullständigt klar och en tramsighet som är alldeles underbar. Kombinerat med allvar, djup och hetta har hen helt uppenbart något att berätta. Resultatet blev mer än 1-1 och juryn har inte sett sig mätt. På vinnaren av Pixel Talent Award 2020 som heter... Naures Sager! Grattis! Grattis! Okej. Okay. Nej, vänta, vänta, ta bort det. Okej. Okay. Okej, men fan vad bra. Kan du skicka pengarna nu på honom? Är det möjligt? Okej, okay, nu ringer jag. Har jag dig på tråden? Det är Dylan från Pixel igen. Hallå! Hej! Hej! Jag tänkte att jag ska igen för att göra den här dagen ännu mer märklig kanske. Okej, okej. För jag ska berätta för dig, ifall du inte har sett det i livestreamen, att du har faktiskt vunnit Pixel Talent Award. Aha, okej, okay, fan vad bra! Men du, kan du skicka pengarna på en gång? Är det möjligt? Jag kan göra. Ja. Jag kommer försöka gå till världen och se att ta pengarna och bara dra mig. Otroligt konstig och underbar dag för dig antar jag. Alltså 300 000 spänn. Hur går tankarna? Vad är det för känslor i kroppen? Du, det känns så sjukt bra. Det känns så, det är helt surrealistiskt, jag har inte fattat det. Jag har skrivit manus för att försöka pranka er lite med poliser och allt vad det är, så jag har varit lite uppe i det. You got us! Yeah. Nej men det känns riktigt bra, jag är sjukt tacksam. Vill verkligen tacka allt och alla. Alla som har varit med och gjort filmen, skådespelare, teamet, vill jättegärna tacka min familj, min pojkvän. Får man köra på Oscarsal eller? Det är klart. Jag tror att det är väldigt många som ser fram emot den här filmen som du ska göra. Och återigen, stort grattis till bästa filmklass 4, grattis till Pixel Talent Award och hade vi haft ett pris för bästa prank, då hade du fått även det. Tack så jättemycket. Ha det fint. Detsamma. Hej då. Hej.